Nästan en helt osannolik story. Du sitter här med en Guldbagge nu men egentligen så, så var det inte ens egentligen liksom... du har aldrig haft några skådespelardrömmar när du gick på audition. Nej. <laughs> jag... och, ändå, och ändå gick du på den där audition. Ja, eh, jag mm. gjorde ju det för att mm. utmana mig själv. Ehm, och tacka gudarna för att jag gjorde det. Och Varför kände du att du ville utmana dig själv? Men jag gick i terapi då för framförallt kroppsmorfobi som är inbillade utseende-defekter. Det fungerar typ som anorexia. Att Det man ser och hur man uppfattar sig själv stämmer överens med verkligheten. Och då fick jag göra något som kallas exponering med responsprevention. Så då får Man skriva långa listor med situationer som man tycker är obehagliga och sen så utsätter man sig själv för dem. För då lär man sig att det inte är så jobbigt och att man, man får med sig verktygen för att hantera de situationerna bättre. Att gå på addition var inte med på min lista eh, överhuvudtaget. Så Det var den största utmaningen jag kunde tänka mig. Hur präglade kroppsdysmorfofobin dig? Eh, som person extremt mycket. Eh, det var en ganska lång period av mitt liv som det var extremt begränsande. Eh, jag hade framförallt problem med mitt ansikte, eh, men också min kropp. Och det gjorde att jag gärna ville skyla mig, eh, vilket liksom begränsade mig i hur jag gick till skolan, och hur mycket jag kunde jobba, eh, hur mycket jag träffade mina vänner. Eh, när jag gick i tre på gymnasiet så tror jag att jag hade högre frånvaro än vad jag hade närvaro. Eh, så att det har verkligen präglat mitt liv. Eh, och att då ta steget och jag jag, menar, jag huvudrollen i Pleasure, för alla som har sett filmen är extremt utmanande roll och väldigt utlämnande. Det, det, det är också ett steg. Det är det. Ett jättesteg, ett superkliv. Men det har också totalt vänt upp och ner på hur jag uppfattar mig själv och vad jag tycker och tänker om mig själv. På vilket sätt Jag kom från en ganska mörk plats när jag sökte till, till Pleasure och när jag skådespelade så fick jag en så här body experience. Jag var inte längre mig själv, och det var så skönt. För Jag tyckte inte om att vara mig själv. Och Att få vara någon annan och leva någon annans livsöde och uppleva deras motgångar och deras trauman det fick mig att uppskatta mig själv på ett annat sätt. Och att det, det jag har varit med om och det som har präglat mitt liv på ont och gott eh, som livserfarenheter, och de är jag väldigt, väldigt rik på. Eh, och det är något positivt och det är något som har hjälpt mig i den här filmen. För hade jag inte haft alla de här livserfarenheterna så hade jag inte haft någonting att relatera till när jag var Bella.